Bara pro. Round start. Men har du tänkt på saken att... Har du inte tänkt på det att Fury och Ish, vet han, är hackar? Jag tror faktiskt det är svårt. De kan inte vara så bra. Genom väggen, genom väggen. Round start. Ja, jag tror det faktiskt. Ja, Mike, nu ska jag köra snällt mot dig. Round start. Jag har respekt mot stora alltså. Kom igen, döda mig. Mike, kom. Ja. Mike, vill du bli bra på sniper? Du är så dum så att det inte går att föra. Du står stilla och skjuter, det är därför jag dör dig så snabbt. Du ska röra på dig. Kom hit, döda inte mig. Kom Mike. I mitten typ, ja där är det, kom, döda inte mig. Kom ner, stanna där. Vänta, försök skjuta. Det går inte, vänta. Kolla när jag står stilla och låtsas skjuta dig. Du är så här. Ja, bra. Men du ska röra dig, då är det svårare att träffa dig. Rör på dig hela tiden. Lyssna, Mike. När du ska skjuta, stå stilla, hoppa inte eller något, okej? Vänta, stå stilla och skjut på mig. Ser du? Ännu bättre. Och kukskåpa skitsnabbt, okej? Så det blir bättre, gärna snabbare. Försök hoppa och skjut mig. Det går fan aldrig att hoppa och skjuta mig. Ser du? Nu kör vi. Hoppas det går bättre för dig. Thank you. Round start. Round start.
Ska vi köra tävling? Vänta. Jag ska kolla hur snabb du är. Vänta, kom hit. Mike, kom hit, döda inte mig snälla. Kom hit Mike. Ser du mig? Nej, jag vill inte flyga när du ser mig. Bara när du är död jag flyger. Okej, kom till mig. Jag ska köra tävling sen jag flyger. Kom. Ställ dig där. Räkna till 3, spring dit, okej? Enemy down. Fan. Vänta, jag kommer tillbaka till. Räkna till 3, okej? Sen vi springer. Räkna. Ja. Vad tänkte du gå? Jag är skitsnabb alltså. Round start. Lyssna Mike, ja max speed, max. Det högsta som finns. Round start. Alltså herregud vad snabb jag är, jag svär. Round start. Vet du vad vi gör? Round start. Vill du ha en rematch eller? Ja. Jag flyger inte Mike, jag fuskar inte. Du vet själv att jag inte fuskar. Erkänn bara att jag inte fuskar. Wow. Om jag hade fuskat du skulle inte kunna döda mig en enda gång. Okej, ser du? Det är som låter dig döda min Mike. Om jag vill jag kan döda dig 15 gånger. Utan att du ska döda mig en enda gång. Ska vi köra på det eller? Mike, tror du på mig eller inte? Tror du på mig? Okej, kom efter det här. Enemy down. Okej, bra. Men efter det här menar jag, alltså inte där. Men jag menar efter det här, inte nu.
Holy shit. Thank you. Nu ska jag vinna med 15 fucking 0.